det är torsdag igen. Vilken ära. Det är dags att vi presenterar vår kära hjälte Kim. Varm applåd. Kära du, härlig, härlig, varsågod. Ja, visst, då väntar vi på dig. Varsågod. Vi ska börja äventyret när du har flyttat till Huddinge kommun från 1974. Ja. Ja, berätta kära du, hur du har valt Huddinge? Ja, nej, det var där vi, jag jobbar i Tyskland. Jag var här i Sverige från 66. Okej. Och jobbade ett tag på Fors. Ja. Stålverk. Och sen läste jag till ingenjör. Ja. Och sen när jag var färdig som ingenjör 71, där fanns ingen jobb i Sverige. Så då åkte jag till Tyskland. Yes. Jag jobbade i Tyskland i 3 år nästan. Okej. Och då vi kom flyttade tillbaka hit, då fanns det bara lägenheter, tomma lägenheter i Flemingsberg. Och då var Flemingsberg inte färdigbyggt. Ingen centrum, ingenting i Flemingsberg. Ja. Det var jättemånga lediga lägenheter. Och du kunde göra ulle dulle då för att välja lägenheten. Ja, så det var jättebra. Okay. Så då bodde vi i Flemingsberg i 1 år. Ja. Och då jobbade min fru i Vårbygård. Och tyckte Vårbygård var jättefint. Och då pratade man med någon där sådär. Och så fick vi lägenhet i Vårbygård och så flyttade vi till Vårbygård. Fantastiskt! Ja. Ja, så du har bott där ungefär 10 år. Ja, i Vårbygård bodde jag till ungefär 10 år. Wow, och var det byggnaden klart där? Eller? Ja, Vårbygård var helt klart. Skolan var klar och centrum var klar och sådär. Så Vårbygård var färdigbyggt där vi flyttade dit kan man säga. Det var det. Och sen resan fortsätter efter ett tag. Ni flyttade till Segeltorv. Och då hamnade Sisa fast där. Ja, då hamnade jag fast i Segeltorp, det är rätt. 85 flyttade jag till Segeltorp. Ja, och där bor jag fortfarande. Ja, då ska vi börja där äventyret där med din engagemang och satsning. Ja. Kära Kim, du jobbade som lärare med en stor lärare i Vårby skola. Ja. Det är otroligt. Kan du berätta om din engagemang och satsning? Det var så att jag jobbade som ingenjör. Jag kom upp från Tyskland och jobbade som ingenjör, men jag ville göra någonting annat också. Och så började jag jobba på fritidsgården i Vårbygård på kvällarna. Wow. Så jag jobbade på kvällarna på fritidsgården. Okay. Och det gjorde jag ett och ett halvt år. Så kom rektorn från Vårbygården. Och de kände jag på lite annat sätt. Så han till mig, Kim, jag har en lärartjänst. Jag tror du ska bli lärare. Ja. Och så blev jag lärare. Wow, en varm applåd till vår kära Kim. Och toppen bra för den här rektorn. Då så, fångade kära Kim för oss våran elever. Wow. Så då blev jag lärare. Underbar. Sen jobbade jag som obehörig lärare under några år. Ja. Och sen läste jag till lärare. Så jag blev utbildad matematik- och fysiklärare. Mm. Och det blev jag klar med 86. Men då läste man så att man kunde jobba samtidigt. Precis. Men vad tycker du, är det bra att medan man praktiserar eller man jobbar i den här själva karriärslivet, ja, då man pluggar vidare, då utvecklar kunskaper. Det jag kom in i skolan, då upplevde jag att de som jobbade i skolan var jätteduktiga, hade sådär, men de hade ingen erfarenhet av livet utanför skolan. Nästan allihopa hade varit duktiga elever, läst och blivit duktiga lärare, men de visste inte riktigt vad som pågick utanför. Ja. Så då tycker jag kom in med min erfarenhet och har jobbat med barn på fritidsgården, har varit ute i världen. Och det var något helt annat. Så jag hade en helt annan inställning till det här. Ja. Jag tyckte också, jag såg på barn. Jag var själv ganska busig i skolan. Så jag visste att många unga var så där, men jag förstod dem ju också. Mm. Så det tror jag också kan vara en fördel att man har en annan erfarenhet när man kommer in i skolan än bara har varit en duktig lärare. Det ska inte vara så att man glömmer bort sin ungdomsliv. Nej. Eller hur? Nej, det ska man inte glömma bort. Ge mig high five, tack för att du är så ärlig. Så ska vara. Så det tror jag var bra. Från Vårbyskolan, du fortsätter till andra skolan. Ja, sen jag jobbar ganska väldigt mycket i Vårbyskolan. Jag jobbar med specialprojekt också med killar som hade lite svårt i skolan. Så ja. Och det sliter på en. Då jag fick barn själv och sådär, så blev det, så slutade jag i Vårbyskolan. Okay. Det var en kompis till mig som jobbade i Källbring och frågade om jag ville komma dit. Ja. Så gick jag till Källbringsskolan. Okay. Och jag jobbade där i 2 år. Ja.
Och sen därefter... Sen blev jag frågad om jag ville bli biträdande rektor i Segeltorp. Ja, visst. Jag rektorn där och så flyttade jag till Segeltorp i 2,5-3 år. Ja. Efter jag slutade i Segeltorp. Precis. Sen gick jag tillbaka. Jag egentligen fortsatte lite grann så där, för jag gick till och jobbade på polishögskolan. Ja, det ska vi komma fram med det här. Så jobbade jag som polislärare. Ja, väl. Först lite grann ett år och sen blev jag IT-chef. En viktig sak som... Det värmde i hjärtat när jag nästan det. Du gör en insats för samhället. Varför är det så viktigt för dig? Ja, alltså samhället har gett mig ganska mycket. Jag menar, jag tycker Sverige är fantastiskt på det sättet. Man får väldigt mycket. Men man måste klara också ge för att det här ska fungera. Så du kan inte bara säga att jag vill ha. Alltså, jag fick min ingenjörsutbildning i stort sett hyggligt gratis i alla fall. Mm. Mina barn har fått utbildning och går på universitet och allting annat gratis. Och vård och barnomsorg och allt det tycker jag på något sätt man måste ge tillbaka någonting till samhället. Mm. Så därför tycker jag när jag har jobbat, då säger jag också att jag gör en insats för samhället i mitt jobb. Eller försöker hitta den typen av jobb där jag kan känna att jag ändå gör någonting. Mm. Och ge tillbaka en del av allt det jag har fått. Fantastiskt. En till varm applåd. Våra kära jag. Wow. Oj, oj, oj. Du har haft en lång och unik karriär i livet. Utöver flygmekaniker, ingenjör, lärarexamen på meritlistan. Har du jobbat som IT-chef, som vi kom fram med, på polishögskolan. Biträdande rektor, vilken fantastisk bana, och säkerhetsansvarig. Du tycker verkligen om att ha många bollar i luften. Wow! Men hur fångar du alla de här bollarna som håller i rätt organiserat? Det är inte alltid man gör det heller, men nu är jag pensionär. Nu gäller det fortfarande att på något sätt ge tillbaka. Och gör sånt som man tycker är kul. Mm. Alltså man kan inte bara sätta sig och luta sig tillbaka och säga nu har jag gjort mitt, utan man måste fortsätta. Tänker ni att han är pensionär? Det tycker jag. Nej. Tänker inte det. Vi undrar att den här det fantastiska karriärbana som erfarenhet och du träffar så många människor och du engagerar dig och du var med och sen olika upplevelser. Det är så unikt. Så vad kan du packa ihop dem i en bagage? Vad kan man säga då? Ja, det är svårt att få allt det här till en. Men som i den här lådan. Ja, precis. Det, alltså. Nej, men det är lite grann det här att som jag sa, att jag var lite busig i skolan också. Och det tror jag hänger kvar lite grann som vuxen också. Jag har lite svårt för att sitta stilla. Jag vill inte bara göra samma sak hela mitt liv, utan jag vill gärna upptäcka världen. Även om jag har upptäckt mycket så vill jag fortsätta på något sätt att göra. Kanske du inspirerar dig själv, tycker jag. För att du inspirerar dig själv och du blir inspirerad och du skapar en till äventyr. Eller hur? Det är nog så att jag inspirerar mig själv, men också folk runt omkring mig vet att så de kommer och frågar, kan inte du hjälpa med det? Kan inte du göra så? Och det är klart att vi vill också! Eller hur? Så vill jag hjälpa, va? Så du är det. Du smittar glädje, äkta kärlek och äkta värme som verkligen att det sprider sig en positiv hormon och tankar och sådär. Det hoppas jag. Jo, men alltså det vill man ju jättegärna. Ja. Och det är fantastiskt när man, som jag sa till dig, när man träffar gamla elever. Det är det mest fantastiska. Jag träffade en gammal elev här för en vecka sedan in i Huddinge. Ja. Jag har inte sett honom på 30 år. Wow! Han jobbar kvar i Vårby. Så jag ska åka och hälsa på honom och sådär. Det är helt fantastiskt. Mm. Min första klass som jag släppte 81 eller 82. Wow. De träffade jag en del av. De är över 50 år idag. Wow! Det är helt fantastiskt. Så vi hade en klassträff jag med. Det var
Ja, det är så. Och sen när du ser att du pratar med dem, du säger när de var barn och unga. Så nu har ni en helt annan äventyrsdiskussion och pratar tillsammans. Men det är med dem som är mina egna barn. De är fortfarande mina barn, förstår du? Det är liksom, för mig så kan de vara 50 år gamla och sådär, men de är fortfarande där jag hade hand om dem i vården. Det är det som jag tycker är... Det är ganska fantastiskt att man har den känslan inför för sina egna barn, men också för barn man har jobbat med. Men det är så vackert att du säger så. Det, kanske det kan jag tolka det så. Lucka är så. Ja, det är det nog. Det är för det nog. Ja, för mig är det definitivt så. Så är det. Ja. Absolut. Utöver tre helt skilda yrkesutbildningar har du en lång karriär bakom dig. Huvudsakligen inom offentlig sektor. Ja. Det här var väldigt intressant. Du lämnade uppdraget som IT-chef på Polishögskolan och blev IT-chef för PC-enheten i Huddinge sjukhus. Ja, wow! Vad driver i dig i arbete med IT inom offentlig sektor? Ja. Alltså, offentlig sektor är sådär jättestort. Men kan du berätta om oss, vad är det här som det är en stor band? Många gånger så tycker man ju att det drivs fel på något sätt. Vi hör om saker och ting som inte funkar in i det offentliga. Då tror jag på något sätt drivs den här att jag vill in och göra rätt. Ja! Sen blir det inte alltid rätt, men jag vill gärna in och göra rätt. Drivkraften du som vill att du vill. Man vill gärna in och göra rätt, och det är det många som vill, självklart så är det. Men på vilken sätt? Ja, alltså jag vill säga att allt det som vi ska göra i offentlig sektor för svenska folket, det blir rätt. Ja. Så att man får det på något sätt som är med till bidrag genom skatter på annat sätt. Man får det man ska ha för de pengarna. Så vi inte slösar bort pengar på vad det nu kan vara. Men just inom IT som där jag började, då var det ganska ungt där, 98 så där. Där var IT inte riktigt så där moget, kan man säga, som det var inte moget i förvaltningarna. Ja. Så det var nytt och många gjorde som man ville och sånt där. Så jag ville se till, men jag ville väldigt gärna packa ihop det här så vi fick en bra IT-avdelning som kunde hantera det här. En kompakt så liksom folk visste vad som gällde för regelverk och man höll sig till reglerna och säkerhet och massa annat sånt där. Så vill jag, det var liksom på något sätt det här som driver mig för det. Vad tror du om framtiden för de som jobbar med IT inom offentlig sektor? Jag tror att IT måste integreras mycket mer, så IT har varit en sak för sig och verksamheten en sak för sig. Jag tror att, och det går lite dit, då ser man att de här två sakerna, IT måste bli en naturlig sak i verksamheten, så man inte ska göra någonting speciellt för IT. Alltså IT, det måste vara som förut när vi hade böcker, så har vi idag vår läsplatta eller telefoner. De bara finns där och de fungerar utan att jag behöver att göra så mycket åt det här. Alltså, IT får inte vara en specialgrej. Det ska vara något integrerat i den verksamhet som myndigheten bedriver. Vilken myndighet det nu än är, sjukhus, vård, polis eller vem det är, så ska IT vara något naturligt. 2012 gick du till pension. Mm. Och hur äventyret i livet börjar därifrån igen? Ja, det var en mer satsningar på grannsamverkan. Ja, på grannsamverkan. Det var jättesvårt att gå i pension, för plötsligt så hade man inte riktigt, alltså, det, jobbet det kunde man kanske klara sig utan, men just hela den här gemenskapen som jag tyckte var svårt. Och var hittar du en ny gemenskap? Ja, visst. Så började jag med grannsamverkan, eller grannstöd började jag egentligen med, och det är ju en samarbete med grannsamverkan. Vi med i grannstöd Huddinge har vi två bilar. Och en i östra Huddinge och en här i västra Huddinge. Och sen är vi då pensionärer som kör ett pass på förmiddagen, ett pass på eftermiddagen, 3 timmar gång. Så kör vi runt i hela Huddinge och håller öga på fastigheter och ser om det händer någonting och anmäla klotter och skadegörelse. Och hittar vi hus med öppna dörrar eller fönster, så kommer vi in och knackar på och säger, är det någon hemma eller är det inte? Och sådär. Hittar vi hus var det ligger en stege ut i trädgården till exempel, så går vi och säger till henne, ta in stigen och låsa fast stigen, för annars kan den användas till att göra inbrott hos grannen med. Så vi hjälper lite grann kommunen med att hålla reda
vad som händer här omkring. Det är jätte, det är trevligt, det är jättekul. I samarbete med Huddinge kommun och polisen. Ja, och med stor äran att du är ordförande för grannestöd Huddinge, kan man säga, från 2016. En till varma kultur, vår kära hjälte. Du har hittat dig själv att satsa mycket mer i kommunen och engagera dig, och med stor äran du är ordförande. Du träffar helt andra delar av människor. Du tänker ännu mer att du bidrar med samhället. Ja. Och du vill i hela hjärtat, du vill förebygga. Ja, så är det. Jag förstår det. Också liksom våra, på något sätt, gärna lära folk hur man gör saker och ting. Alltså, det, så är det. Jag är lärare i hjärta och själ på något sätt. Alltid i allt det jag gör. Alltså. Du är ansvar för grannsamverkan som jag bandar tillbaka igen. Så du har den koppling i ditt bostadsområde. Ja, så för att vår publik också lyssnare, de ser det skillnaden. Jo. Att, kan du berätta om den skillnaden? Ja, grannsamverkan, det är inom ett område. Ja. Alltså det kan vara en trappuppgång i ett hus, eller det kan vara en bebyggelse. Så jag bor i radhus, vi är 49 radhus. Så det kan vara en sån här grupp av hus eller, som bestämmer sig för att vi ska gå samman och känna varandra. Ja. Och så ska vi hjälpa varandra när det händer någonting. Så när jag reser bort, ja, så säger jag till mina grannar, nu är jag bortrest. Kan ni kolla mitt hus och min brevlåda och skotta snö om det är snö, eller säger han. Och sen när de är borta så gör jag det för dem och håller ögon på deras hus och sådär, tänder lampor och gör allt det här. På så sätt så är det ingen som är främmande. Yeah. Man känner varandra i hela området och man hjälper varandra. Så jag känner mina grannar. De flesta mina grannar är gamla elever till mig, så jag känner dem jävligt väl ändå. Men jag känner mina grannar och det tycker jag är en jättestor fördel. Ingen är främmande, man kan alltid fråga om hjälp, man kan alltid säga att nu är jag borta. Jag tittar efter mitt hus, så gör man det. Helt otroligt. Så det är väldigt lite som ska till. Mm. Men det ger en väldigt trygghet. Och det tror jag är viktigt. Det är grannsamverkan. Det är den lilla gruppen som sköter om varandra, tittar till varandras hus, hjälper och stödjer varandra med händerna. Precis. Man kollar liksom, mår grannen bra? Allt det här andra som är viktigt. De här är verkligen små satsningar, och det tror jag hjälper till feedbacken, hjälper till att bygga upp mer trygghet. Ja, det tror jag också. Och trivsel. Och trivsel. Ja, det är viktigt att trivas i sitt område. Det är viktigt när jag går ut, att jag kan känna grannarna, kan säga hej till dem och prata med dem. Och det är viktigt också att känna tryggheten när jag går ut. Det kommer någon här som, det är min granne, men jag känner inte min granne. Nej, jag vill inte. Nej, men så, det är ju ingen bra. Du har försvarsutbildning, kan man säga. Försvarsutbildning. Ni utbildar folk i hur man gör om någon katastrof inträffar. Och kanske ni alla har läst, tittarna kanske har läst. Om ni har inte läst i tidningen, ni kan gärna titta på Södra sidan. Fantastisk artikel du har skrivit med otroligt fint engagemang, vår kära hjälte Kim. Och då berättar mycket mer om den kommunens satsning kring. Det är så, det är inte kommunen, det är faktiskt staten som är regering som bestämmer för det. Ja, man har en myndighet för samhällsberedskap och samhällsberedskap, alltså MSB. Det är egentligen, tror jag, det blev så här samband med tsunamin i Thailand. Mm. Då upptäckte man i Sverige har en väldigt dålig krisberedskap. Och vi hade ju, ni som jag kommer ju ihåg det, vi var unga så hade man telefonböcker. Och bak i telefonboken, där stod alltid vad man skulle göra om krisen kommer. Allt det är ju borta nu. Mm. Och det upptäckte man, tror jag, där 2004 blev medveten om att det kan ju hända någonting. Vad gör vi då? Ja. Och då kom det, sa regeringen till MSB att hur ska vi göra? Och så har man utarbetat ett program tillsammans med försvaret och en massa andra då. Om vi ska lära befolkningen i Sverige hur man gör om det blir en kris. Vad gör ni om vattnet försvinner? Mm. Och det är borta en timme, ja det går jättebra. Är det borta en dag? Alltså där. Men är det borta en vecka? Mm. Och vem har ansvar? Vad gör jag för att få information om det som händer? Och vad ska jag göra för att förbereda mig själv? För det är så. När man tittar i krisen så är det så att du har alltid det egna ansvaret först. Ja. På grund av att blir det en kris, en kris den
karakteriseras av att det är många människor som drabbas av det och det tar mer resurser i anspråk än de normala resurserna. Så det betyder samhället behöver alla sina resurser för att hantera krisen eller det som händer. Och då kan inte vi vanliga människor som är ganska friska, så kan inte vi räkna med hjälp. Då ska vi kunna klara oss själva i minst 32 timmar. Med mat, vatten och värme och allt det här som kommer. Och det håller vi på att utbilda. Vi säger att man ska kunna klara sig minst en vecka hemma. Ja. Även, och då är det ganska viktigt. Det som är det största bekymret igen, det är om elen försvinner. Försvinner elektriciteten, så försvinner vattnet. Och efter ett tag så försvinner telefonerna. TVn är borta direkt också. Allting försvinner, så man får ingen information. Nej, precis. Och man får ingen vatten, man får ingenting. Och vad gör man då? Ja. Var kan man söka information och så vidare andra. Mm. Och då berättar vi i våra kurser hur man ska göra. Och så har vi också precis. En sån här. En krislåda. Kan vi titta lite på hur ja. Det som vi tycker att alla människor ska ha hemma. Det är en liten krislåda som den är här. För i krislådan där har jag sånt som jag behöver just när krisen uppstår. Mm. Som jag kanske har normalt hemma, men som jag någon sak har jag där, någon sak har jag där, någon sak, alltså när krisen då kommer och det är en eftermiddag, sen eftermiddagskväll i januari och elen går, det blir becksvart ute. Vad gör jag då? Då hittar jag ingenting. Ja, oh, du knackar på grannen. då ska jag ha min krislåda. Den vidare, den står där. Mm. Och då kan jag packa upp min krislåda. Och i den kan jag då ha de här sakerna som jag behöver när krisen uppstår ganska snabbt. Mm. Och jag har i min... Ja, en liten överlevnadsbok. Kanske inte så viktigt. Fiskespö. Ja, nej. Kanske inte så viktigt. Men det finns skäl till det. Sen har jag en sån här liten förstabandslåda. Mm. För det är så här när det blir mörkt och så ramlar man och slår sig i alla fall. Och då måste man ha tillgång till lite förstaband. Ja. Plastpåsar. Mm. Det är så här när vattnet försvinner så kan vi inte gå och använda toaletten heller. Nej. Vi kan bara använda toaletten en gång, så har man spolat ut vatten i toaletten och så kommer det inte mer vatten för grund av att vårt vatten det får vi ju på grund med pumpar utifrån vattenverket. Och vattenverket det slutar också fungera, reningen slutar fungera när elen försvinner. Mm. Så vi får inget vatten ur det skälet. Så då ska vi ha vanliga plastpåsar som man kan sätta i toaletten när man ska göra sina behov. Och sen ställer man det i plastpåsen, i en stor plastpåse ställer du på balkongen. Tills krisen är över så kommer kommunen ta hand om det. Wow. Så där ska man plastpåse, det kan vara jättebra att ha. Mm. Jag har lite sån här plastfolie. Jaha. Vanlig plastfolie, det kan man använda allt möjligt. Mm. Alltså, om man behöver något, alltså, skärmar sig någonstans, tar man lite folie runt omkring så stoppar blödningen också. Och man har det liksom lite ganska tårt och fint. Det som är risken i en sån här katastrof, det är väldigt mycket brännskador. Mm. På grund av att man tänder stearinljus och man använder spritkök och lite annat, då är risken för just brännskador ganska stor. Mm. Så dem ska man vara uppmärksam på. Mm. Sen har jag lite, jag har ett friluftskök som går på T-sprit. Yeah. Och då måste jag ha extra T-sprit och det har jag här i. Jag har en kniv. Batterier. Ja. För det är så här. Eftersom TV:n funkar inte, telefonen funkar inte. Ja. Även om telefonen, min telefon har ett batteri, men masterna här ute, de håller 4 timmar, 5 timmar. Ja, precis. Så lägger de av. Och så alltså kommer jag inte ut längre. Och då får jag ingen information på telefonen. Då måste jag ha tillgång till en liten radio. Jag har här en batteridriven radio. Wow. Den drivs med batteri. Mm. Och då vet jag, jag ska gå in på P4, lokalradion. Sätt på P4 och då får jag riktig information. P4, de lämnar bara information som är bekräftad utav de som är på stället var katastrofen har hänt till exempel. Yeah. Är det en stor brand som var uppe i Västmanland, då är det så att katastrofledaren, han ger bra och riktig information till radion som sen sprider ut den eller till MSB som sprider ut den. Så den information man får på radion på program 4, den är riktig. Mm. Och det är den man kan lita på, för
skulle man försöka lita på det som står på Facebook och på alla de andra ställen, kanske inte sådär jättebra. Och var inte med till att sprida den informationen. Använd en batteridriven radio och få rätt information. För om ni vet vad det är som händer där ute, så vet man också vad man ska göra och göra rätt saker. Mm. Om man inte vet vad som händer, då är risken att jag gör fel saker ganska stor. Precis. Jag fick en fråga, det var en kille som sa, men om jag nu har mat hemma, hur vet jag hur mycket mat jag får äta? Oh. Ja, det vet du bara om du har riktig information. För om informationen säger krisen, vi kommer inte få vatten på en vecka. Ja. Nej, men då vet jag, då ska jag spara mat eller ha mat så jag klarar mig minst en vecka. Men säger de att vatten kommer tillbaka imorgon, ja då kan jag äta normalt. Precis. Så det är lite sådär, det är därför information är jätteviktigt. Men vänta lite, det här P4, är det lätt att få fram det på? Ja, det är en vanlig batteridriven radio, det är jättelätt att få fram det. Men de får radio P4, de har stora generatorer så de kan skicka ut information. De kan driva sin radiosändare på annat sätt, även om strömmen skulle försvinna för dem också. Så kan de säga, det är samma sjukhusen. De har ju också stora elgeneratorer som de kan producera el. Mm. Och då kan de sända. Så det ska man veta. De fungerar i alla fall. Och de vet. De skickar inte ut information som är felaktig. Okay. Ingen eskivaller. Ingen eskivaller, nej. Därför så har folk som säger att det tar lite för lång tid. Ja, det tar lite längre tid. För att de ska säkerställa att informationen är rätt. Så de går inte på den här första felaktiga Facebook-grejen som kommer. Vi kommer tillbaka till gamla banan. Ja, precis. Vi är tillbaka till gamla. Sen är det, vad har jag här? Små plastpåse. Ja. Jag har lite tänger, ett multiverktyg. Jaha. Sen har jag ficklampa, men det här är en pannlampa. Fantastiskt. Pannlampa, så har jag händerna fria. Jättebra. Det här är också en LED-lampa i sig. Här är lite batteri, men det håller väldigt länge. Ja. Sen är det också så det här, att när strömmen försvinner och vi går hemma, det är mörkt hemma, så får vi ganska snabbt ett ganska bra mörkerseende. Ja. Så jag behöver inte lysa alltid, jag behöver inte det här. Stearinljus och värmeljus, så ja visst, det är jättebra och det bidrar till trivsel, jag mår lite bättre av det. Ja. Och det är såklart viktigt, men det är också farligt. Ja. Är man inte van vid stearinljus, så ska man vara försiktig, inte lämna rummet med stearinljus tänt och sådär. Mm. Det gäller också om det nu är på vintern där det händer och det är minus 20 grader ute. Ja, nu är det inte så ofta minus 20 grader i Stockholm längre, men det kan vara det i alla fall. Hur snabbt blir det kallt i lägenheten? Ja. Och vad gör jag då? Ja. Alltså jag skulle gissa de här lägenheterna som är, de är byggt på 60-talet. Ja. På 60-talet byggt, jag skulle gissa det tar, är det minus 20 grader ute så tar det 12-13 timmar, yeah, så är det väldigt kallt inomhus. Så är det 5-6 grader i bästa fall inne. Och 5-6 grader inomhus, det är kallt. Mm. För inne är jag van vid att gå på så här. Mm. Men när jag plötsligt ska sätta på mig tjock jacka och tjocka skor, så är det kallt inomhus. Mm. Så då är det bra att ha, man vet vad man har sina vinterkläder. De ska man ha, vet vad man har. Det är bra att ha en sovsäck. Mm. Och ska jag sova också? För det ska jag göra. Sömn är också jätteviktigt, för sover jag inte rätt så tänker jag också fel. Sover jag inte på 3 dygn till exempel så tänker jag helt fel, va? Då är man helt borta. Mm. Så sova riktigt, och för att sova bra så måste man ha det någorlunda varmt. Mm. Och då gör man så, man bygger en liten koja. Ja. Under matbordet till exempel, det är jättebra. Filtar över matbordet och någonting på golvet som isolerar värmen från golvet. Och så lägger man sig där in tillsammans med frun. Och har man dessutom barn också, in med dem också. Ni vet, ni sover med ett litet barn, det är som att sova med en kamin. Va? Så det är jättebra. In i ett litet rum och bygga en liten koja, det är jättebra. Det är bra att ha sovsäckar också. Det behöver inte vara sådana här sovsäckar som klarar minus 50 grader. Ja. En vanlig sovsäck för inomhusbruk, det räcker väldigt, väldigt långt. Så har man lite extra kläder på i den bara, så räcker det långt. Allt de här grejerna ska man ha hemma. Ja. För när krisen kommer, och den kommer. Vi ser upp i Västmanland där det blev jättestor skogsbrand. Mm. Vi har sett, nu såg vi här krisen inne på Drottninggatan. Det var ingen kris som drabbade många, men plötsligt var det så här, tunnelbanetåget gick inte. Och det var mycket sån här, vad gör jag då? Yeah. Ja, de fick folk att börja gå hem och man blir hjälp på andra sätt och sånt där. Jag var i New York
2003 tillsammans med mina två barn, då strömmen försvann i New York. Och då var det 10 miljoner människor på gatan plötsligt. Det är mycket folk, alltså. Wow. Mycket folk. Men det hjälpte dem också varandra. Folk hjälper varandra sånt där. Men alltså en kris i den arten att strömmen skulle slås ut eller vattnet försvinner. Det kan bli läcka på ett vattenrör, det tar 2, 3, 4 dagar att hämta det. Då måste man kunna klara av det själv. Mm. Det som är viktigast här hemma är också, det är vattendunkar. Ni vet de här vanliga vattendunkarna. Köp inte en 25 liters dunk. För om du ska gå och hämta vatten här nere vid, i hörnet här nere vid Max här. Och så ska du hämta 25 liter vatten. Det kan ni själv föreställa. 25 liter vatten. Det är skitkul att komma. Nej. Köp två 5 liters dunkar. Möjligen 10 liters dunk. Det kan man bära, va? Och så, för skulle det bli rationering på vatten, så får du inte 25 liter. Nej, du får bara 5 liter. Så det är ingen idé att köpa en stor dunk. Det är mycket bättre med små dunkar. Sen är det så här. Att hemma har jag vattendunkar stående. Vattnet, det står i min källare, svalt och mörkt. Och då kan det stå minst 30 dagar. Det kan stå säkert 90 dagar och det är jättebra i alla fall. Om det står i sådana här dunkar. Det är inget problem. För om nu vatten försvinner så har jag i alla fall lite vatten så jag kan laga mat och jag kan dricka. Och jag kan tvätta mig lite grann. Det är jätteviktigt. Framförallt att kunna dricka. Mat, det klarar vi oss utan i 90 dagar nästan. Nästan 3 månader kan man överleva utan mat. Utan det är det här vanliga vi ska hemma. Sådana här dunkar. Perfekt. Perfekt. Och så kan man ställa dem så här och tappa av dem. De är helt perfekta sådana här. Helt otroligt. Ja, de är jättebra. 10 liter. Men det ska inte vara så. Nej. Man orkar inte bära en sån där. Full med vatten. Det går inte. 10 liter, det är 10 kilo. Full med vatten. Det är ungefär vad man orkar. Alltså, man kan tänka sig, ska man gå 1 kilometer, 2 kilometer, 3 kilometer för att hämta vatten, då blir det tungt om man ska bära mer. Ja. Så tänk på sånt. Och tänk också på att även om ni har en stor dunk får ni inte så mycket, för det ska räcka till alla. Mm. Vatten och värme och bra information, det är det absolut viktigaste. Så kan man överleva. Ja. Har jag vatten så kan jag överleva väldigt länge. Får jag bra information så vet jag också vad det är som gäller framöver. Jag kan få information på radion om var det finns vatten som jag kan gå och hämta. Jag kan få information om när det riktiga vatten kommer tillbaka. Och allt det här andra. Så det är jätteviktigt. Och värme. Vi bor i ett land som är ganska kallt oftast. Yeah. Och då är det viktigt att man kan hålla sig varm. Mat, det är såklart jättebra att ha. För vi vill ju gärna äta. Men man kan också ha... Man köper konservburkar. Ja, konserver. Man kan ha hemma. Konserver kan man ha hemma. Man kan ha hemma pulver, suppor och sånt där annat. Man behöver inte köpa jättemycket. Alltså mitt lager hemma, det är egentligen ingen på det sättet. Det är så att när jag handlar mat så tar jag det jag har i lagret. Och så sätter jag det nya in istället. Så jag köper ingen annan mat än det jag egentligen har normalt, så att säga. Jag har lite sådana här, vad heter det, konserver och sånt där som inte används så mycket då normalt. Men i övrigt så tar jag det, pasta, ris och sånt där. Precis. Så köper jag bara, och så det jag köper det ställer jag in på hyllan, så tar jag det som står där. Mm. På så sätt så är jag alltid färsk, den nyaste maten står i där inne. Det är fantastiskt. Och så, alltså, en vecka om man är 4 personer, 2 vuxna och 2 barn, så behöver man lite mat. Man kan ha lite choklad, nötter och sånt där hemma också, som är bra för energin. Mm. Och det kan man, och det sen är det lite skönt också när man sitter där, det är lite kallt hemma och man har tänt stearinljus. Och så är det skönt att kunna koka en kopp kaffe och ha en liten chokladbit. Det måste man ju också undra sig. Ja visst, man ska ha lite humor också. Det funkar inte när man bara sitter och sorgar. Det måste man också undra sig. Och i den situationen är det också viktigt, tror jag, att man känner grannarna. Mm. För det kan ju vara så att jag har en granne som är gammal och jag vet att han eller hon inte riktigt klarar sig. Då kanske jag ska gå in och fråga, kan jag hjälpa dig med något? Wow. Kan jag hjälpa med att hämta vatten? Wow. Kan jag hjälpa dig med, ja, har du värme? Eller, grannen är jättebra, han har allt hemma. Så han kommer in till mig och säger, ja, men kan jag hjälpa dig med något? Så det är igen det här med att känna sina grannar, och det är jätteviktigt. Då kommer vi tillbaka exakt som den du säger. Ja. Så när man har den här relationen och man bygger upp den här fantastiskt unik relation genom samarbete och ta hand om varandra väl. Ja.
pappa. Precis, så då när det händer den här krissituationen, då är det otroligt fint. Ja. Då man bygger upp den här tillsammans och absolut, hjälpas oss varandra. Kanske en granne är jättesjuk, kan inte ta hand om sig, kan inte hantera. Så nej, då precis, det är jättebra om man har den första... det första steget. Ja. Det är så att kommunen har det ansvaret de har normalt. Det har de också i en krissituation. Ja, precis. Det betyder att kommunen har ansvar för äldreomsorg, för skola och allt det andra. Men om det blir en stor kris, och där jag har, på de här kurserna jag har, där har ofta folk frågat, ja men hur gör jag när jag inte kan lämna mina barn och jag ska iväg till Sollentuna och jobba på skolan i Sollentuna? Ja, och säger jag, då tar du dina barn och så går du till dina barnskola och så har du lärare på dina barnskola, för det kan du ju fixa. Sollentuna får jag föräldrarna göra likadant. Mm. På så sätt så vi liksom, vi ska inte fundera på jag ska ta mig bort till mitt jobb, jag ska fundera på vad kan jag göra här, yeah, för att det blir bra här. Så att kommunen, jag kan hjälpa kommunen och kan jag lämna in mina barn på barnomsorgen och jag vet att de har med tag, så kan jag gå iväg och hjälpa på ett annat ställe. Mm. Så det hjälper hela, allt det här. Det blir liksom sån här rundgång. Alltså vi får ständigt fundera på hur kan jag bidra som bäst till att det ska fungera när det är en kris. Men det är fantastiskt när du säger, hur kan vi löpande att bearbeta med alla fantastiska folk i kommunen löpande är jag ute efter. Inte bara en gång. Ja. Det är det vi försöker på lite grann, det är att få igång en sån här diskussion. Mm. Utbilda folk som känner till det och försöka få igång det här med att man pratar med sina grannar. Se nytten av att jag känner mina grannar för att på det sättet liksom ha en löpande diskussion. Mm. Vi kommer att prata med kommuner i kommunerna runt om här hela Södertörn, ja, om hur kan vi göra fortsättningen. Det är jättebra. Så det är jätteviktigt det här. Det är grannsamverkan är väldigt, väldigt viktigt. Fantastiskt! Tack för att du finns, tack för min att kära komma. Kim. Tack för att du verkligen sprider sig allt bästa och du har jättestor plats i vårt hjärta. Tack. Jag får den ära att intervjua dig idag och tusen tack för att ni alla finns och ni är så fina hjältar och en varm applåd. Så,